Du vill lyssna på ett alldeles färskt avsnitt av Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om huruvida OneNote är bra som att göra-lista. Men först, visste du att du är lättare får hjälp av dina kollegor om du brukar komma i tid till era möten? Det visade en studie från University of Nebraska. Just därför har jag nyss postat en kort video på min Youtube-kanal med fem tips på vad du kan göra för att lättare komma i tid till dina möten, fysiska såväl som digitala. Du hittar den om du söker på David Stjernholm på Youtube. helt enkelt. På mina föreläsningar och kurser talar jag ofta med deltagarna om vad de idag håller koll på allt de har att göra och framförallt vad de ska ha sin att göra-lista hädanefter om de inte är nöjda med hur de gör idag. Jag får då allt oftare frågan om Microsoft OneNote är en bra app att ha att göra-listan i. Jag förstår tanken, för OneNote är en väldigt bra anteckningsapp som har många förtjänster. Du kan där notera lika fritt, om inte friare, som i ett fysiskt block utan att behöva hålla dig inom rutor och ramar. Du skriver med tangentbord såväl som för hand och du kan rita och lägga in bilder precis som du vill. Anteckningsböckerna är i det närmaste utan slut och du kan dela dem med dina kollegor. Detta gör att OneNote lämpar sig väldigt bra till mötesnoteringar andra allmänna fria noteringar. Men, jag tycker inte att det är ett smidigt verktyg för din att göra-lista. Det går förvisso att göra listor, sätta att göra ut och framför listposterna och bocka av dem. Men där tar det att göra-listliknande slut. Om du ska ha en att göra-lista som är komplett och innehåller allt du har att göra, jag tycker att du ska ha det, så behöver du lätt kunna märka att göra-uppgifterna med etiketter, kategorier, taggar eller liknande så att du kan se vilka som hänger ihop. Du behöver kunna sortera snabbt och lätt på olika begrepp, till exempel uppgiftens deadline och tidsåtgång. Du behöver kunna dölja alla de uppgifter som du inte är intresserad av just för stunden, även om de inte ligger bredvid varandra i listan. Du behöver kunna gruppera om listan efter de kategorier du satt, också om du har flera kategorier på varje uppgift. Du behöver kunna dölja slutförda uppgifter när du inte vill se vad du har gjort, utan bara vad du har kvar att göra. Allt detta är krångligt och omständigt att göra i OneNote. Jag rekommenderar dig därför att inte använda OneNote som att göra listverktyg. Än. En? Ja, av diskussionerna i Microsofts användarforum så framgår det att man planerar att återinföra den koppling mellan text i OneNote och Outlook uppgifter, och i förlängningen Microsoft To-Do, som utlämnats i modernare versioner än OneNote 2016. Det är många användare som önskar sig en bra integration när det gäller att göra uppgifter mellan OneNote och övriga appar i Office 365, så förhoppningsvis så kommer det en dag när OneNote lämpar sig bättre för att göra listor. Vad jag kan se så lovar dock Microsoft inte något bestämt. Gör så här. Funderar du på att använda OneNote som att göra-lista? Kanske som en ersättning för ditt pappersblock som du tröttnat på? Står det ur hågen och titta istället på alternativa digitala verktyg såsom Microsoft To-Do eller Outlooks uppgiftsfunktion om du vill hålla dig på Microsoft-plattformen. Använd istället OneNote till vad det är bättre på, det vill säga de förnämligt fria noteringarna som du gör på möten och utanför möten. För om du än så länge avstår från att använda OneNote som att göra-lista kommer du att få en lista som är smidigare att hantera. Du slipper flytta omkring i listan manuellt och kan istället lätt låta listan bara visa det du är intresserad av i varje stund. Du får mer tid till att göra saker istället för att lägga tid på att hantera noteringarna om det du har att göra. Håller du inte med mig om att OneNote inte är ett bra ställe för att göra listan? Har du hittat funktioner som löser det här krånglet och som jag inte hittat? Upplys mig i ett mejl till david Jag vill lära mig mer om detta så jag är glad om du vill berätta. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.